koncentrera dig på positiva signaler som du ska skicka ner till dina känslor. Tänk på ordet frihet. Sätt ordet frihet i ett sammanhang. Frihet kan vara att gå upp när du vill. Frihet att kunna vakna upp och göra exakt det du vill med din tid. Hur skulle det kännas att vakna en kall höstdag och du har möjligheten att boka ett flyg till en varm, solig plats och ta med dig vänner eller familj? Eller att tillbringa tiden med någonting du älskar? Att känna den ekonomiska friheten. Att vara ekonomisk. Du ser asfalten som passerar under dina fötter och hur du närmar dig bilen. Du känner förväntan. Du kramar hårt om nyckeln i din hand. Känn hur den trycker emot handflatan medan du närmar dig bilen. Tryck nu på fjärrkontrollen så att du öppnar dörrarna på din bil. Du ser hur bilens blinkers blinkar till en gång och du hör hur centrallåset klickar till när du låser upp dörrarna. Du står nu framme vid bilen. Lägg din hand på taket och dra med handen längs med den lackerade plåten. Känn taket emot din hand. Andas in alla dofter som du känner. Är det kanske ett nybyggt hus? Eller är det ett charmigt lite äldre hus? Det bestämmer du. Det är ditt rum. Du har nu kommit fram till ytterdörren. Ta tag i handtaget och känn materialet som det är gjort av. Du öppnar nu dörren och tittar in. Ta ett djupt andetag och låt husets dofter fylla dig. Se dig omkring och ta in det du finner där. I att du känner dig behövt och att du har ett syfte. Känn hur du älskar att arbeta med jobbet du har. Från och med nu ser du det inte som ett jobb eller förpliktelse. Du ser det som att du tillbringar din tid med att leka, att få vara kreativ, att få analysera olika moment i ditt arbete och att du presterar. Du känner dig som en viktig del av arbetet.